so here that history doesn't repeat itself, we repeat history. Men det är så jävla utjobb att vi ser det här med att historien upprepar sig själv. Den upprepar inte sig själv, vi upprepar historien om någonting. Så om alla tar ett aktivt beslut så upprepar sitt historia. Vi behöver inte ha några nya utrotningar och världskrig.